1987 invigdes de första 9 hålen längs Sveriges näst längsta älv. Några år senare blev det ytterligare 9 hål. Så idag kan Älvkarleby golfklubb stoltsera med en fin 18-hålsbana med Dalälven som närmsta granne. En gång i tiden låg det ett jordbruk här som kallades för Lugnet. Idag är jordbruket borta, men namnet är kvar. Och vad passar väl bättre att beskriva miljön och känslan än just Lugnet? Banan är av hed och parkkaraktär med stora, ondulerade griner. Min spelkompis för dagen heter Ellen och hon har varit medlem på Älvkarleby golfklubb i många år. Här finns det allt. Nära till skogen, lite mer öppet och vatten. Massor med vatten. Vi har hela Dalälven som följer banan. Jag tänkte säga det. Vi ser mycket av Dalälven, men är Dalälven även med i spel? Den är ju med i spel. Den är det. På en del av våra hål så möter man Dalälven. Och då är ju det största vattenhindret man kan hitta. Ja, att spela längs Dalälven är ett härligt inslag i sig. Men samtidigt kan det också skapa en hel del utmaningar. Den är ju en del av utmaningarna här. Det är den. Men jag tycker nog att kluriga griner, lite svåra fairways, det är utmaningarna. Vad gillar du bäst med banan då? Jag tycker om känslan av att vara ute. I naturen, nära skogen, nära vattnet. Få ta del av allt som Sverige har att erbjuda. Snyggt! Åh, mycket bra! Oj, vad nära det var. Härligt. Det var han. Bra par. Vilken runda vi har haft. Vi har haft en superrunda. Ja, verkligen. Och banan är lite klurig, men man kunde ändå spela för att få en hyfsad score skulle jag säga. Älvkarleby strävar efter att vara en golfklubb för alla. Här finns en paragolfbil och elektriska ramper med autopeg för personer med funktionsvariationer. Både medlemmar och gäster kan nyttja den här elbilen och den används också i paragolfträning på klubben. Paragolfbilen är ett hjälpmedel för personer med funktionsnedsättning fysiskt. Så du kan vara förlamad upp till bröstkorgen egentligen och ändå sitta helt fast i den och slå ett golfslag. Man behöver inte heller spela golf. Det kan ju räcka med att du kommer hit och inte kan gå på golfbanan och bara få följa med och se hur alla andra spelar. Den är ett fantastiskt verktyg. När du är här, passa på att testa regionens största gräsranch eller vässa tekniken i studion och på övningsområdet. Vill du stanna över natten så finns det rum och stugor att hyra och ställplatser för husbil och husvagn. Restaurangen som har utsikt över Dalälven heter självklart Älvan. Vilken härlig anläggning! Och det jag gillar mest med Älvkarleby golfklubb, det är närheten till allting. Restaurangen, klubbhuset, övningsområdet och du bor bara en chip ifrån banan. Jag ser fram emot en ny runda imorgon.